Jó, van. Sena. Sena. Te, hoznom tu volt meg. A fán. A fán. Hej. Hej. A fán. Är det okej? Tack. Du fan. Jag är säker. Men håller du på med, va? Men vad fan håller han på med? Men vad fan håller du på med? Alltså, vad fan? Ja, vad fan gör vi? Vad fan gör vi? Jag vet inte. Men vad fan? Fan. Nej, men vad fan med Fransén då? Aj, jag ber. Hjälp mig upp då! Fan. Nej, vad fan. Det är skitlänge sen, alltså. Ja, vad fan. Ja, 15 år minst. Är det? Ja, är du var det? Ja, distans. Nej, för fan. Och jag har lovat att hjälpa dig med vad fan. Förstår du? Vad fan. Ja, men vad fan, ska vi skitta i Haag då? Polisledningen i München. Vad fan säger du? Men det är ju kaos i deras polishus. De är ju fullt krig med demonstranterna. Fan också. Men vad fan har hänt? Värdetransportrån. Vad fan? Jag? Ja. Nej. Vad fan? Vad fan? Fan. Eller? Nej, men vad fan, kom igen nu. Du fan visste att jag var här. Ja, vad fan tror du? Vad fan? Varför inte? Jo, för fan. Sa Egil. Ja. Fan. Nej, men vänta nu. Vad fan säger du? Vad fan tror du? Nej, men vad fan? Eller? Ja, det här måste du ha tänkt igenom. Kom igen nu. Vad fan, ingen har sagt till mig om att vi kör utan åklagare. Vad fan säger du? Är han inte kvar? Men vad fan? Varför ska idioten krocka? Nej, men vad fan? Fan. Men vad fan? Malmö? Ja, vi har... Vad fan? Ja, vad fan du då? Fan! Nej, vad fan? De visste mycket väl vem jag var. Vad fan svarar du inte för när man ringer? Men vad fan säger du? Varför skulle jag berätta det för dig? Ja, men vad fan, kom jag igen nu. Jag jobbar inte för det längre. Vad fan? Vad fan har du gjort? Ja, men vad fan? Ja, jag är ledsen, det blir det så. Ja, men vad fan? Ja, men vad fan, jag låg i 2000 plus för fan. Ja, vad fan? Ja, men vad fan, tänk lite själv då. Nej, men nej, vad fan då? Vadå, Jörgen eller? Jörgen är väl bra? Jörgen säger vi. Jörgen och Kalle. Kalle och Jörgen. Jörgen då? Skriver man det? Är det... Fan. Är det Jörgen? Är det med G eller är det Görgen? Görgen? Är det så? Ja, nej, det är J. J? Jörgen med J. Vad fan, vad skönt med något som är som det låter. Äntligen. Annars är det bara hjälm och gevär och cykel och sån skit. Nej, vad fan. Fan, jävla barn.